Visste du att den digitala utvecklingen ger oss större möjlighet att använda olika uttryckssätt i skolan och det ökar också synen på vad som kan vara kunskap? Jag är intresserad av att arbeta tillsammans med elever och lärare för att upptäcka hur den digitala utvecklingen kan göra undervisningen annorlunda och få den att utvecklas. Min forskning ger lärare möjlighet att se nya utmaningar i sin undervisning. Om 10 år vill jag veta att allt vi trodde om framtiden inte var fel.